Ledarskap handlar ju, som ni alla bör veta vid det här laget, kanske inte om titlar och sånt där, utan om handling. Ledarskap är ju att ta ansvar, ja kanske först för sig själv men framförallt för andra. Och att stå upp för goda gärningar. Och det är precis vad vi tycker att ni här, alla unga ledare, har gjort idag. Som får ta emot stipendiet Kompassrosen.